Sol, bad och lek. Och sommarbingo. Vinster i massor. 100 000 kronor. Tillsammans med Martin Örnroth. Ta med dig bilen innan någon annan gör det. Sommarbingo ser du lördagar klockan 8. Nu ser du den i TV4, Stanley Kubricks epos, Full Metal Jacket. Om krigets vansinne. Och krigets mekanismer. Stanley Kubricks Full Metal Jacket, lördag klockan 9. Jag trodde nog att det skulle bli stopp och flagg där, men det var det inte. Tappar man idealspåret så är de där hugger iväg. Knepen kan vi ju allihopa och vi försöker nå till gränsen. Rallycross söndag.